Tjena och välkomna tillbaka till en ny episod av Road to Glory Career Mode här på Sportsnackets YouTube-kanal. Vi kommer fortsätta spela matcher den här episoden, fyra till. Vi ser de fyra matcherna som vi spelade förra episoden, eller ja, spelade två, simulerade två. Vi vann de två vi spelade och vi förlorade och spelade oavgjort på de vi simulerade. Så det var lite synd, men så kan det gå ibland. De fyra matcherna vi ska avhandla idag är Granada borta, Osasuna hemma, Molde borta i Conference League och Cadiz borta i ligan. Jag tror vi kommer spela Granada-matchen här och sen kommer vi nog spela Molde-matchen. Eller kanske Cadiz. Vi kanske spelar mot Cadiz. Men i alla fall, vi kommer spela mot Granada direkt här. Och vi kan kolla lite fort vart de ligger i ligan. De ligger på 17:e plats, så de ligger inte speciellt bra. Så det här ska ju vara en vinst. Jag tror spelarna är lite trötta. Ja, vi har spelat match bara två dagar innan eller någonting. Så det kommer få bli lite rotationer. Vi kommer ta in Dekeby istället för Romagnoli och spela Koch till vänster. Morey kommer också få vila och så kommer vi spela Falquer. Vi kommer också spela Tolisso istället för Otavio. Och så kommer vi spela... Nej, det kommer vara de bitarna vi gör. Det är de bitarna vi kommer göra. Vi kommer ta in Nandes på bänken istället för Otavio. Och vi kommer ta in Bird istället för Morey. Så lite ändringar, men det ska nog gå bra ändå. Med ett ganska dåligt lag, så att kolla nu när vi går och förlorar. De har Adeyemi, vilket är en väldigt bra talang. Och de har också Ayer som spelar i Brentford egentligen också. Är väldigt duktig, annars känner jag inte igen dem. Men ja, vi hoppar rakt in i matchen. Okej, då kör vi igång första matchen för episoden. Mot Granada alltså. Och det här ska ju vara en vinst. Helt enkelt. De ligger alldeles långt ner för att det ska vara. För att vi ska kunna tappa poäng, tycker jag. Kommer Granada direkt och Adeyemi på kanten. Och de gör mål direkt. Okej, väldigt dåligt vi ser här. Jag vet inte vad som händer med backlinjen. Koch försöker hänga med Adeyemi men släpper honom och sen kommer passen in. Och Koch lyckas inte få bort den och de gör ett mål väldigt snabbt. Väldigt dålig start, så nu gäller det att hoppningsvis reducera väldigt snabbt. Lägger ut på Falquer. In till Tolisso. Fekir. Fekir testar skott! Lite dåligt skott från Fekir. Annars Fekir som har startat helt otroligt den här säsongen. Jag tror han leder skytteligan i La Liga hittills med 5 mål. Kan vara så att någon har gått om han nu när vi har simulerat några. Det vet jag inte. Men han har ju startat väldigt, väldigt bra för oss. Vad ser vi? Här kommer han. Och schyssta finter. Lägger en till Tolisso som skjuter. Bra räddning från målvakten. Kir lägger in den första stolpen. Inaki Williams försöker men når inte den. Angel tar ner den där. Bra skott. Oj, oj, oj. Det är farligt från Granada. Falquer missar lite där igen. Han har inte varit jättebra Falquer hittills. Polisso. Inaki Williams. Okej, passar direkt till dem. Men jättebra brytet. Och nu, är det DT? Är det DT? Åh, vilken chans han får. Men han lyckas inte göra mål. Med bollen här. Letar någon, han väntar på RDT. RDT kommer med en fin löpning. Får han fram den? Det gör han inte. Det är blockerat. Och det är första halvlek och vi ligger under mot Granada. Vilket är väldigt surt. Vi startade ju väldigt dåligt där. Och de fick ett mål av första som hände. Men sen har vi växt in i matchen och vi har varit bättre. Men vi kom inte riktigt. Vi har kommit till några lägen men inte några jättefarliga.
Men som sagt, vi måste vinna den här om vi vill hamna topp 4, så att det är bara att skärpa sig. Det är RDT här med bollen. Malinowski. Fram den till Naki Williams. Ut till Fekir. In till Naki Williams. Naki Williams med skott med returen. Så ja, 1-1. Tidigt i andra halvlek. Fekir tar, eller vad säger jag, Naki Williams tar sin egna retur och gör ledningsmålet. Fekir, bra förarbete, bra pass, eller bra skott, men inte riktigt tillräckligt bra. Men sen så tar han sin egna retur och vi gör tidigt 1-1. Och nu ser vi där Granada passa bort bollen direkt och nu ska vi hitta ett andra mål här. Fekir, Naki Williams. Lägger den till RDT, RDT får med sig den fint. Men vad är det för brytning? Det hjälper inte för att vi gör 2-1 ändå. RDT gör mål igen. Jag vet inte vad som händer där. Bra pass, får med sig den. Men en bra brytning, men målvakten har redan slängt det så att lite turligt får vi med oss den och gör 2-1. Ja, det har varit bara oss i princip i andra halvlek här nu, så kan gärna få utöka ledningen ännu mer. Och sen bara spela hem segern. Berrosperto. Och nu kommer Granada här. Åh, vilken bra räddning. Oj, oj, oj. Höll på att göra mål med enda chansen på hela halvleken. Men vi ska göra lite byten. Vi ska ta ut Fekir. Och ta in Musa. Vi tar ut Schlager och tar in Darder. Och vi tar också in Bird istället för Falkwer. Då trippelbyte i den 80:e minuten. Och nu kommer det bli en hörna för Granada också. Som vi förhoppningsvis kan nicka bort. Ja, Tolisso nickar bort den. Musa är där och vinner nickduellen sen. Och fortsätter löpa. Nyinbytte Musa. Tappar bollen. Och en jätteful tackling från RDT. Och det är rött kort. Aj, aj, aj. Det var en dum tackling från mig. Och nu är det så att vi har 10 man. Men det här ska vi väl kunna hålla ut ändå. Det är bara några minuter kvar. Och det är våran anfallare, så vi behöver inte göra några byten i alla fall. Det kommer bara vara så att vi har en anfallare resten av matchen. Men en väldigt onödig tackling från mig. Tyckte inte det var så ful ändå, men ja, rött kort är domaren dömer, som man brukar säga. Men vi ser här, det spelar ingen roll. Vi kommer bli anfallet här, men ett otroligt dåligt inlägg från Bird. Och de kastar ut den snabbt, men det var väldigt dåligt. Och får tillbaka bollen dock. Ja, jag vinner den. Ömer. Varför är det så öppet? Angel. Ut till Adeyemi, över på andra kanten. Men det blir inte speciellt bra. Jan Etteke. Lägger in den mot Wilson, men Mamardashvili får ner den eller lyckas rädda den och vi vinner matchen. En dominerande vinst, även fast de var farliga så fort de kom fram. Men de kom inte fram så många gånger. Vi kan säga här 62% bollen av till oss. Vi höll väldigt mycket boll. Vi hade förväntade mål på 4,2. De hade 2,8, så att båda borde ha gjort fler mål. Men en bra match från oss och 3 poäng är det viktigaste. Vi ser att Atletico Madrid tappar poäng där. Det var bra för oss som slåss om fjärdeplatsen att de tappade poäng. Jag hann inte riktigt se de andra resultaten, men vi ser att vi ligger på en femte plats nu. Samma poäng som Atletico Madrid och 2 poäng bakom Betis och Sociedad. Samma poäng som Real Madrid också. Men vi simulerar framåt till nästa match. Okej, inför andra matchen som vi kommer simulera är de mot Osasuna i ligan och RDT fick ju rött kort, så att vi kommer faktiskt spela Rasica som cam och så kommer Fekir få gå upp och spela anfallare. Annars kommer vi spela med det bästa laget vi har. Romagnoli är tillbaka, Otavio är tillbaka och Morey är tillbaka. Ser deras lag där. Rugani spelar i Juventus egentligen, han känner jag igen. Annars känner jag inte igen någon. Ünal tror jag känner igen på topp också. En turkisk anfallare. Annars känner jag inte igen någon. Så förhoppningsvis vinner vi den här. Vi snabbt simulerar. 3-2-1, snälla kan få vår första simulationsvinst. Hur förlorar vi mot
Osasuna. Jag fattar inte. Hur förlorar vi mot Osasuna? Unal gör två mål. Jätte, jätte illa att vi förlorar. Och jag vet inte varför det blir så. Varenda gång vi simulerar så förlorar vi. Eller spelar oavgjort. Det är väldigt, väldigt irriterande. Men ja, ja, så är det ibland. Och ja, nu är det Conference League och Molde som... Vi kommer simulera den med tanke på att vi förlorar den här ligamatchen och vi måste fokusera på ligan nu. Så vi kommer simulera mot Molde. Men vi simulerar fram till... Okej, tredje matchen den här episoden som vi också ska simulera är då mot Molde på bortaplan. Och vi kommer att använda vårt andra lag. Vi kommer till och med använda... ska vi se, han Muscuera, för han bad om att få spela. Och jag tänker, varför inte, han kan få chansen. Vi ska också byta så att Sillesen är kapten. Annars kommer alla de få spela. Så ja, vi kommer snabbt simulera och hoppas på en vinst. Nu blev den här buggen igen, så Muscuera kommer säkert inte få spela. Men vi hoppas på en vinst. 3-2-1. Varför laddar det så länge? 3-0 vinst, let's go. André gör mål, Tolisso gör mål och Nandes gör mål. Jag tror inte Muscuero fick spela nu eller vad han hette. Nej, tyvärr. Jag vet inte varför det blir sån där bugg. Jag tror det är för Demiral var skadad. Men jag bytte ju utan, men det fattar inte spelet. Så att det är lite konstigt. Ja, Vichem blev inte så glad. Men ja, det får bli nästa gång helt enkelt. Men sista matchen för episoden kommer vara mot Cadiz. Och de låg ju väldigt långt ner. Så det här ska ju vara en vinst. Jag känner inte igen någon i deras lag, tror jag. Nej, jag känner inte igen någon. Jo, Sobrino känner jag igen lite. Men annars känner jag inte igen dem. Otavio är inte så nöjd. Koch är lite trött, så han kommer vi byta ut. Men vi ger chansen till Muscuero nu då. Raul Thomas kan komma in också igen för att han har ett kort. Så han kommer in i startelvan. Sen kommer vi att ha Nandes på bänken istället för Tolisso för han lite mer fitness. Kommer också ta in Bird istället för Diakobi. Och så... ja, annars spelar vi med bästa laget. Så vi hoppar rakt in i matchen. Okej, okay, då kör vi... igång. En till match, precis som Granada-matchen, så vi bara måste vinna. Speciellt när det går så dåligt när vi simulerar. Och Cadiz är ju... jag vet inte exakt var de låg, men jag tror de låg där nere också. Så det här ska ju också vara en vinst alla gånger i veckan. Nu ser vi här dock, de kommer offensivt direkt. Det hade varit lite roligt om de gjorde precis som Granada och gjorde mål direkt. Men det gjorde de inte, utan vi nickade bort den bra. Tavio fick inte någon bra touch där. Men vi ser här de kommer. Men Gaia hinner först. Gaia tar tillbaka den där. Bra, jättebra från Gaia. Nu då, stick. Gaia hinner först. Lägger in den mot Inaki Williams som inte kan vinna nickduellen. Kan vi vinna andra bollen? Nej, det gör de. Fekir hittar ut den på Morey. Morey lägger in den mot RDT. Boxasport ut till Morey igen. Och Ray lägger in den igen mot Inaki Williams! Som nickar in den och det är 1-0. Morey med ännu en assist och... vi är väldigt bra på inläggsspelet. Även fast vi bara har våra ytterbackar, men... Morey har gjort fantastiska inlägg och... både Inaki Williams och RDT, våra anfallare, är ju alltså ganska stora. Så att de är bra på huvudet och... ja, då... då blir det lätt att göra mål om de är bra på att nicka. Så 1-0. Skönt att vi fick göra det i första halvlek redan. Issa här. Lägger den framför Cadiz. Romagnoli hinner inte riktigt med. Majoral. Bra brytet först. Eller bra blockerat. Men de får in den ändå. Han skjuter över. Och det är det sista som händer i första halvlek. Och vi leder. Cadiz ändå vart farligare än vad Granada var, tycker jag. Även fast de inte har gjort något mål. Men de har kommit till farligare chanser. Bara att de inte riktigt har gjort mål. De har haft
lite bra passningsspel, men vi har också behållit bollen ganska bra och haft de farliga chanserna och såklart gjort ett mål, men jag tycker de har varit bättre än Granada i alla fall. En jättedålig pass från Gaia där. Cadiz kommer farligt här, en fin boll faktiskt, och de får in den och de gör 1-1. Bra kontrat från Cadiz efter våran hörna. Och ja, då ett otroligt inlägg där, för first touch inlägg och sen ja, skjuter han och då gör de faktiskt mål och nu står det 1-1 och nu gäller det att vi får in ett andra mål här. Som jag sa, Cadiz har varit farligare under hela matchen än vad Granada var. Granada fick sitt första mål där väldigt snabbt. Men efter det så fick vi hade vi allt i princip, medans nu Cadiz har ändå kämpat på. Och nu ser vi här Gaia med en dålig touch och nu kan det bli kontring. Nu är vi högt upp i banan. Vi ser här, det gäller att Romagnoli är med. Gaia har kämpat sig hem igen. Men han blir bortsprungen. Inne Gaia i fatt, det gör han bra. Och en dålig pass från Cadiz-spelaren där och Malinowski står rätt också. Kan vi kontra kanske? Inaki Williams, RDT. Ja, Otavio får inte fram den. Bra brytet av Otavio dock. Fekir vänder om. Får den till Inaki Williams. Inaki Williams med RDT. Men vad dålig pass. Malinowski. Bästa skott. Vi vet vilken kanon han har. Men det var lite ambitiöst kanske. Vi kommer göra några byten. Vi kommer ta ut Malinowski och ta in Musa. Och så kommer vi ta in Darder istället för Otavio. Och så kommer vi byta till en 4-2-2-2. Musa till höger, Fekir till vänster, RDT, Nick Williams, Darder. Ja, det blir bra. Morey är lite trött, men det är bara några 2 minuter kvar så han får kämpa på. Tiden tickar bort och Cadiz kommer till ett sista anfall här. Vi kommer inte hinna och vi tappar poäng mot Cadiz, vilket är otroligt tråkigt och dåligt av oss. Ja, det är jättesurt. Men som sagt, de spelade betydligt bättre än vad heter de? Granada gjorde, så att ja, det var väldigt surt att vi tappar poäng. Och vi ser Sevilla vann och ja, det är tufft nu. Vi har en bit att klättra. Vi är nere på 11:e plats. Det är inte bra alls faktiskt. Om vi tittar på tabellen så är det hela 3 poäng upp. Fortfarande ganska jämnt, så att det är ganska bra ändå. Men nej, det är verkligen inte där vi vill ligga. Men det kommer vara sista matchen för episoden. Nästa episod kommer det bli Elche, Kalmar, Malaga och Barcelona matcherna vi spelar. Jag kommer nog spela Kalmar och Barcelona matchen och simulera Elche och Malaga. Men ja, har ni gillat episoden, droppa så fall en like. Prenumerera så ni inte missar nästa video. Så får ni ha det fett bra tills vi ses igen. Hej då!